Hej och välkomna till ett nytt avsnitt utav Hembryggning för alla, och det är Peter här som vanligt. Idag så ska vi ge oss på den här ädla drycken som heter öl. Och ni som följer kanalen vet ju att jag har smygbryggt lite öl vid sidan av kanalen för att lära mig lite mer och få till det. Och jag typ så här, vet du det, koncentrerat mig på 2 sorters öl. 2 recept som jag tyckte var lovande, och det var en IPA och en English Pale Ale. Som jag har försökt förfina och känner att det känns väl ganska okej med bryggning och sådär. Så att idag så ska vi göra ett ganska enkelt avsnitt. Vi har beställt, för det första, vi börjar från början. Ska vi dricka Flensburger som vi köpte i Tyskland när vi var nere i somras. Och tanken är att vi ska tappa det ölet som vi brygger idag på de här flaskorna. Jag har inte ryckt upp dem ännu, men vi får se om vi lyckas innan vi ska tappa på flaskan. Det kanske blir lite tappning på fart också. Men grejen är då att jag har varit i kontakt med maltmagnus.se som är en eminent webbshop som det verkar som att många handlar utav. Så jag tänkte säga att jag testar en sån här ölsats då, för att jag själv brukar ju köpa mina grejer i bryggbutiken i Göteborg. Och då kommer man dit, eller jag mejlar dem i förväg, skickar vilket recept jag vill ha, hur mycket malt, de olika sorterna och så vidare. Och så fixar de det tills jag är där. Men det finns ju de som inte bor så nära en bryggbutik, och då är det ju perfekt att beställa online, tänker jag. Och jag är en stor vän utav e-handel. Jag jobbar ju själv, mitt leven är ju e-handel, så att jag uppskattar att handla på nätet. Så har jag fått då utav Magnus. Det är ju det här paketet då som vi ska brygga idag. Jag har faktiskt bara öppnat det. Jag har inte kollat riktigt vad som finns i ännu. Det tänkte jag att vi gör i videon, så att säga. Så jag beställde det här paketet, och jag tror till och med att paketet kom dagen efter faktiskt. Jag ska kolla upp det här med exakta datum, men max 2 dagar så var det på mitt utlämningsställe. Så jävligt snabb och bra leverans. Och detta är ju då ett Pale Ale kit som jag har köpt. Och det är en väldigt enkel öl att brygga då. Simpel. Det finns malt, humle och jäst i paketet. Och även instruktioner då. Och det som var bra med Malt Magnus var ju då att det verkar vara ordning och reda på grejerna. Det fanns en pdf med instruktionerna som ligger här i också, som man kunde ladda hem och se innan man bestämmer sig för att köpa, hur man går tillväga för själva bryggningen då. Det är något som jag inte har sett på så många andra ställen. Så det är skitbra. Tackar Malt Magnus för det här. Så ska vi kolla vad som finns i här då. Jag tänker att vi packar upp det här lite live i videon. Lite emballage här. Och det som visar sig först är humlepellets. SAS är ju den humlen som vi ska ha för att ge humlesmaken i ölen. Och sen så har vi även Northern Brewer. Det vet jag att det är bitterhumlen som ska i början av koket. Sen så har jag lite jäst som jag skulle ha till en annan bryggning som jag beställde också. Sen så har vi med lite sådana här coasters. Malt Magnus är schysst att skicka med lite sådana grejer. Sådana ska vi kanske göra i kanalen också. Det kan vara kul att lotta ut. Här har vi då också instruktionerna för det här vi ska brygga. 2 sidor. Jag tror inte det är något komplicerat, eller det är det inte. Och sen så har vi ju då malten i sig. Karamellmalt har vi där. Vi har karamell pale malt. Och sen så har vi då, ska man säga, grundhumlen då, eller malten som vi kommer använda. Och det är en pale ale malt som är svensk också, extra kul. Så det har vi alla ingredienser vi ska ha idag. Allting är uppvägt, nymalet också, så sa de när jag var i kontakt att det mals ju. Det är inte så att de maler och ställer på hyllan och lagar för det, utan
när det kommer in en beställning på en sån här ölkit så maler de alla minut, om man säger så. Jag som är en gammal kock slänger mig med köksfranskan här nu. Oj, förlåt. Så ja, vi ska väl sätta igång med detta. Jag tänker också att vi ska förklara ganska tydligt vad vi gör idag. Nu är detta den första... Gjorde ju en English Pale Ale faktiskt tidigare. Men jag tänkte att idag så ska vi göra en riktigt välförklarande video där vi beskriver vad vi gör och vad som händer. Och vi ska ju göra detta via en metod som heter BIAB. Och BIAB står ju för Brew in a Bag. Så vad vi ska göra idag är att vi ska hälla i all den här malten i en stor silpåse. Och den ska vi då mäska i 68-gradigt vatten i våran stora kastrull som rymmer ungefär lite drygt 30 liter. Sen så ska vi då laka den här malten samtidigt efter det är mäskat klart. Och så ska vi sedan göra ett kok på en timme. Och för er som inte riktigt vet hur ölbryggning funkar så är det ju så här att malten då, det är ju oftast korn. Det kan vara andra sädeslag också. Men processen som sker i sädeslag när de börjar gro, det är att de producerar lite stärkelse och lite andra ämnen som vi sedan ska omvandla till socker under mäskningen. Eller när de börjar gro så bildas det socker i sädeslaget och det är de sockerarterna som vi vill utvinna när vi mäskar våran malt. Så det är därifrån, och ni som följt kanalen innan, för att någonting ska jäsa alkohol så måste vi ha socker och sockret kommer från vårat korn här då, som vi utvinner ur kornet när vi mäskar. Så, det var det. Och så att det är inte så svårt egentligen. Processen är ju och tillvägagångssättet är ju ganska enkelt. Så ja, jag tänker att vi kör väl igång och så ses vi vid spisen här. Ska hålla på att värma upp vårat mäskvatten här, så vi ses alldeles strax. Så då är mäskvattnet klart. Jag brukar värma upp det till typ en 3 grader över mäsktemperaturen, så att 71 grader är det nu. Så ja, vi har ju också på oss den snygga tishan nu som vi lottade ut. Kolla. Det var ju 4 lyckliga vinnare som vann den. Kul, och tack för bilderna förresten. Vi ska hälla i malten nu. Vad säger det också att den enda korrigeringen vi ska göra i detta receptet, det är att vi ska hälla lite Irish Moss sen i slutet på koket för att få en lite klarare öl. Så men ja, vi ska klippa upp maltpåsen här bara och så kör vi ner det i grytan. Började mäskningen. Jag har faktiskt rört om en gång i malten för att försöka få ut, jag vet inte om det spelar någon roll, men försöka få ut lite extra socker ifrån malten då. Så att nu ska vi köra en så kallad flame out, och flame out gör man för att få ut så mycket socker utav malten som möjligt. Så vi ska köra på vi kör på spisen här igen. Så vi ska få upp det här till 76 grader tror jag det var. Under kontinuerlig omrörning liksom. Så att vi rör om i malten här tills vi kommer upp till 76 grader. Nu är vi på 67 för att jag körde en liten omrörning här innan jag startade videon. Så ja, det är väl inte så mycket mer att säga om det. Sen så efter detta då så kommer det absolut jobbigaste momentet med att brygga öl i de här storlekarna då. Det är att vi ska lyfta
Så ni kanske ser, det ser ni inte på bilden nu, men vi ska lyfta ner den här på golvet. Ska vi lyfta upp maltpåsen och så ska vi laka malten för att få ut det sista av sockret som finns kvar då i själva, vad ska man säga, maltbädden kan man kalla det. Det ligger som en bädd sen. Ja, ni får se hur det ser ut. Men det är också lite intressant då det här med att, jag vet inte, nu har jag ju gasspis och gasspis är ju jävligt bra. För att det går jävligt snabbt och det är bra med eld under grytan liksom. För att man får mycket hetta. För mig tog det, från iskallt vatten från kranen då, så tog det typ 25 minuter att få upp 20 liter, eller drygt 20 liter vatten upp till 68 grader som är mäsktemperaturen då. Så att det är ju ganska okej, tror jag. Jag vet inte vad det tar på en vanlig spis. Det går väl kanske lika snabbt på en induktionscell, tänker jag. Men under tiden då, när vi hör att det väser här bakom den stora kastrullen här, så håller vi på att värma upp också mäskvattnet under tiden. Så att det ska väl upp en 80 grader ungefär, så ska vi sen laka ur malten. Och det kan vara lite intressant att se hur det ser ut här under tiden då, så att vi ska flytta fram kameran. Ja, nu håller jag bara stativet här i handen, men så här ser det ut då. Och så har vi typ vid sidan här då, så har vi 8 liter eller 6-7 liter lakvatten som ska värma upp. Så att när vi har fått upp det här i rätt temperatur, flameouten, så kör vi vidare på golvet sen. Ja, då är vi tillbaka och vi har fått ner allting på golvet och passa på att visa min egenkomna uppfinningar nu. Det är ju den här problemet är ju när man lakar då, att det är svårt att hålla malten upphöjd ifrån vörten som ligger i botten på kastrullen liksom. Jag letade länge och försökte komma på massa lösningar, men det här blir jävligt bra till slut faktiskt. För att det här är en papperskorg som är inköpt på Dollarstore. Och ett kvastskaft som är inköpt på Lantmännen som jag har kapat av. Så att jag kör in då genom spjällarna eller genom rutnätet här på sophinken eller papperskorgen. Och så blir det en hållare för att hålla upp själva maltpåsen då. Samtidigt som de här håller emot så att inte maltpåsen åker ner i vörten. Så det funkar skitbra. Jävligt bra lösning faktiskt. Så vad jag ska göra nu då, det är att strö på lite varmt vatten här på. Och så för att få ut det sista av sockret som finns kvar i malten. Och sen ska vi upp med det igen på plattan. Och som ni ser under här då, så är det lite tidningar och sånt. För det är alltid så att om ni har sett videos i kanalen förut, så spills det en jävla massa. Så att spilla vört på spisen och sen koka den, det blir jävligt jobbigt. För att vörten är ju så mycket socker i den så att det blir bränt på spisen. Så att om man inte tar ner det på golvet, så ska man ju se till att torka av spisen ordentligt innan man sätter igång med koket. Så sparar man en massa skrubbande med svinto och svampar och skit. Så ja, vi ska väl testa ett nytt sätt då här. Jag har också en pastasil här för att fördela vattenmängden lite bättre. Jag har aldrig testat det förut, men vi får se hur det funkar idag. Annars så brukar jag bara typ strö sakta på vatten på malten liksom. Vi ska testa detta idag och se hur det funkar. Målet med detta då, det är att vi ska få lite spridning på vattnet som vi häller i här. Så att det inte blir alla. Jag vet inte om ni ser det, men det ser ut att funka ganska bra faktiskt. Men jag höjer lite här så ser ni. Så att det blir, man vill ha det som ett litet sommarregn på malten här.
Så att man får ut så mycket som möjligt utav sockret som finns kvar. Så jag kör på detta och så är vi tillbaka med koket alldeles strax. Ja, då har vi kokat upp. Eller kokat upp, det har vi inte gjort ännu, men vi har lyft upp i grytan från golvet upp till spisen nu då. Och efter lakningen så det är ju den här frågan med att pressa påsen, maltpåsen eller inte. Jag brukar göra det lite lätt. Så att jag pressade ut lite till ur maltpåsen med bara tryckte på sleven ner och försökte få ut. Pressa ut lite extra vört från maltpåsen då. Jag brukar också göra så att jag lägger den i en sil här i en stor skål så länge. Så sen under koket, när det har runnit ut lite extra mycket, så slänger vi på det också i grytan så att det kommer med i koket. Så nu ska det koka upp och jag kör locket så länge. Fram tills det börjar koka. Och sen när det har börjat koka så är det också en omtvistad fråga. Men jag brukar faktiskt ta och skumma av ytan. När det kommer upp lite skum och sådär. Jag tror, eller min uppfattning är i alla fall att det hjälper lite i alla fall för att få ett klarare öl i slutändan. Nu ska vi ha i Irish Moss i det här också, så att förhoppningsvis så kommer det bli en riktigt blank och fin öl. Inte kanske som en lager från bolaget, men kanske hyfsat snygg i alla fall. Så vi får se. Efter det här kokat upp då så är det första humlegivaren efter 20 minuter. Och det är ju för att få bitterheten i ölen då. Så att vi ses då. Så då har vörten kokat upp och jag har skummat av lite som ni ser på bilderna här. Och det har kommit upp i kok. Och timern är startad, så om 20 minuter ska vi fylla på eller hälla på våran första humle. Men jag tänkte på det här ölkittet då. Den här Pale Ale satsen som vi köpte från, eller som vi fick utav maltmagnus.se. Så den kostar 285 kronor. Och det är ju smidigt att få allting färdigt. Man slipper tänka på någonting, bara in med allting. Slippa mäta och sitta med, som jag brukar göra, du vet. Som jag har sett med andra videos där jag sitter med knarkvågen och väger upp programmet för hur det ska vara och sådär. Så att 285 kronor kostar den Pale Ale-satsen och länken ligger ju som sagt i beskrivningen under videon. Så, men vad kostar det annars övrigt då om ni funderar på att börja brygga öl hemma? Jag har ju valt att gå den enkla vägen, i alla fall än så länge. Köra med stor kastrull, biapåse. Om vi börjar med det då. Jag köpte min kastrull begagnad utav en kombucha-bryggare. Och den kostade 450 kronor. Och jag tror att den här stora maltpåsen som ni såg innan, att vi har använt. En sån kostar väl typ 79 kronor eller något sånt där för mig. Och den använder man några gånger. Sen så börjar den bli lite dålig. Både färgmässigt och ja, den är ju inte jättetålig liksom. Den är ju inte gjord för att hålla i all evighet. Så att det får man ju då kosta på sig kanske var femte bryggning eller något sånt där. Sen idag så ska vi göra en ny grej som jag själv aldrig har gjort förut. Det är att använda en kylspiral. För att förut har jag ju kört en metod som kallas no chill. Det betyder att jag har typ, efter jag har gjort koket så har jag satt ut kastrullen utomhus och låtit den stå till dagen efter. Och sen tappat om den allting till jäskärlet då. Men då tar det ju också, och det är rätt skönt också för att då splittar man upp bryggningen på 2 dagar. Men det är också en nackdel för att då har man planer på söndagen till exempel. Man brygger ofta på lördagen liksom, så att då blir det enklare ändå att göra allting på en gång. Så att vi ska köra min nya kylspiral då, som jag köpte från Brewgoat som är en webbshop som har lagt ner. De avslutade sin shop nu i veckan, så att jag köpte den här kylspiralen för 400 spänn typ. Och de går väl annars på typ mellan 700 och 1000 spänn. Men grejen som man gör då med
no-chill-metoden, om ni nu skulle vilja börja enkelt, tänker jag. Det är att man förflyttar all humletillsats 20 minuter framåt. Och det har jag lärt mig utav en annan YouTuber som heter Dr. Hans. Jag tänker jag lägger den videons länk i beskrivningen här under, så kan ni kolla på den ifall ni vill veta hur man gör no-chill-metoden. Då slipper man ju investera i ytterligare en grej liksom. Så att ni skulle ju egentligen kunna komma igång med att brygga öl i 20 liters mängden till en kostnad utav typ 400-500 spänn. Det finns ju säkert billigare kastruller att köpa också online. Så det är ju väldigt enkelt och kul och brygga jävligt god öl. Jag har gjort nu några satser och den IPAn till exempel som jag älskar ju IPA. Den IPAn, det finns ett lokalt bryggeri här i orten. Och de har ju typ en egen servering här. Åker man dit då och köper ett glas, som jag antar är typ mindre än det här glaset, så får man då betala 100 spänn för ett sånt glas. Och jag har ju börjat ett nytt jobb nu och arbetar jämte Poppels bryggerier i Jonsered. Och går man dit och köper en riktigt god öl, så är det 133 spänn tror jag betalade för den ölen sist. Så att nu är detta en köpt öl, men den ölen man brygger själv när man lyckas, vilket man ofta gör då när man har lärt sig, den är ju minst lika god som de ölen som man köper på de andra liksom småbryggerierna. Så det finns ju mycket pengar att tjäna. Och det är ju jävligt kul att dricka sin egen öl. Så att det var en liten parentes då gällande kostnaderna för att komma igång med att brygga hemma. Så ja, vi kör väl igång här då. Vi ses väl när det är dags att lägga i första humlen då. Ska ni få se vad jag brukar göra med det. Det är ju en humlepåse också som behövs. Och den kostar ju också väldigt lite. Kanske en 30-40 spänn högst. Så vi ses då. Ja, vi får se hur bra ljudkvaliteten är här då. Men det är dags att humla nu med bitterhumlen. Och det är ju då en Northern Brewer humlepellets. 15 gram kör vi i som bitterhumle. Och då har jag knutit upp min lilla påse här på sidan. Och det blir ju så att den sitter ju fast i handtaget här. Så att vi kör i första bitterhumlen här i. Sådär. Och sen när det är dags för den riktiga humlen då, sashumlen, så kör vi den i påsen igen. Och sen så lossar vi den från kanten och knyter ihop den och så slänger vi ner den i själva koket då. Så att det ligger ju nu 20 minuter framåt i tiden. Så att vi är tillbaka då. Så då var det dags för sista humlen där för att ge humlesmaken åt våran Pale Ale från Malt Magnus då. Och vi ska köra i SAS 100 gram. Och vi har nu 20 minuter kvar i koket. Så vi ska lossa på humlepåsen här. Och så kör vi, där har vi humlen. 100 gram, luktar väldigt gott faktiskt. Så jag för mig att jag hade vi kör gummiband runt här också. Sen så bara sänker vi ner den här i vörten. Bye bye. Sådär. Och så ska vi då vänta ytterligare 5 minuter tror jag innan vi tillsätter våran Irish Moss för att vi ska få ett mer klart öl och blankt säger vi. Ett mer blankt öl. Ja, det är nu en kvart kvar på koket och vi ska tillsätta våran Irish Moss. Så vi kör i en tesked, har vi en halv tesked till att börja med. Det kör vi direkt i koket. Och Irish Moss är ju då ett sjögräs eller alg, eller inte alg men tång som växer runt Atlanten. Som gör att de här
partiklarna i vörten som gör att ölen blir lite hazy liksom. De slås ihop med Irish mossen och faller till botten. Så att det är det som är tanken. Så att vi ska få en riktigt fin och klar öl i slutändan. Så också nu strax efter våran Irish moss så tillsätter vi våran kylspiral. Och detta gör vi då för att den ska desinficeras på grund av värmen då i vörten. Så att det inte är någon fara med någon typ av kontaminering i våra vört. Så att vi ska köra på den här sista 10 minuterna i koket. Och sen så kör vi direkt över till nedkylningen när vi är färdiga. Så koket är klart och jag har flyttat över grytan hit till diskbänken och dragit in min trädgårdsslang då. Nu är det så att jag byggde ju den här idag. Och det var lite problem med läckage och sånt. Jag har testat den en gång så vi hoppas att den funkar nu. Annars blir det blött här i köket. Men vi ska se. Nu är det redan full fräs på i den här då. Och vattnet går ju ner i spiralen då och så såklart ut i vasken här bara i tanken. Så att vi ska se hur det funkar. Så där ja, nu strömmar ju vattnet då igenom hela spiralen och kyler ner vörten väldigt snabbt. Vad kan det tänkas ta? Det kan det tänkas ta 10 minuter, en kvart, antar jag. Vi ska ju mäta temperaturen då innan vi för över vörten till jäskärlet. Och under tiden då som jag kyler vörten så ska jag plocka ur våran humlepåse. Så att vi blir av med den för sen. Så att det är tomt i kärlet när vi ska föra över till hinken. Ja, jag glömde att säga det också att allting nu efter koket, det är ju väldigt noga att allting är desinficerat och så vidare. Så att inte någonting smutsigt eller som kan innehålla några bakterier eller någonting kommer i kontakt med vörten. Så allting är desinficerat här nu. Nu ska vi koppla på slangen här till jäskranen och så ska vi ner i hinken. Sen ska vi ta ett OG eller FG. Eller OG egentligen blir det ju. Ett OG på vörten. Och jag skulle tro att det har kokat lite för mycket. Så att vi behöver nog kompensera med lite vatten. Men det får vi se när vi ska ha vårt OG då. Förväntat OG. Det var ju 1,049. Så vi får se om vi kan matcha det då. Förhoppningsvis så är det lite högre än 1,049 här då. Så att vi kan komma upp i 20 liter. Jag tror det är lite knappt 20 liter i jäskärlet. Så vi ska koppla på slangen och så vidare. Och så är vi tillbaka. Så ja, då var det redo att köra ner i jäskärlet här då. Så vi sätter på kranen neråt. Jag brukar faktiskt göra så att nu när vi har humlepåse och allting så är det faktiskt så att det blir en ganska bra bottensats. Och detta ska dessutom stå i 2 veckor det här ölet och jäsa. Så att det kommer säkert bli en väldigt fin bottensats. Kommer lägga sig ganska kompakt på botten. Så att vi kör i allting helt enkelt. För att få ut så mycket öl som möjligt. Så efter detta är gjort då så ska vi syresätta ölet så gott vi kan. Genom att vi bara skakar hinken och så sen till slut jästen då. Så, en bryggdag börjar närma sig sitt slut. Och det ska bli väldigt spännande här då att se om vi lyckades matcha det förväntade OG:et. Vi ska se här då. Vi kan ta upp här. Så ni ser på markeringen här så blir det ju nästan faktiskt exakt 20 liter. Så vi ska väl se då hur mycket vi har lyckats, eller hur väl vi har lyckats med att hur effektiva vi varit och försöka utvinna sockret ur våra malt då. Nu är det ju så här att jag är lite orolig ändå för att normalt sett när jag brukar köpa malt i bryggbutiken så maler de malten 2 gånger för att man kör i biab då.
Och tydligen, det är ju så att man får lägre effektivitet om man kör i biab än om man kör i bryggverk. Så det ska bli väldigt spännande här då, för att den här malten är ju bara mald en gång, antar jag. Och medan den malten vi brukar köpa i bryggbutiken är mal 2 gånger. Skillnaden då får vi se vad det ger i resultat. Jag brukar lyckas få ut förväntat OG på de bryggningarna jag har gjort hittills med dubbelmald malt. Men om nu detta lyckas och vi får ut förväntat OG på den här, så föredrar jag det, för att det var mycket mindre bös i koket, mycket mindre bös i kastrullen när vi förde över, när man kom ner till botten liksom. Så att mer stannar ju i maltpåsen vid mäsklingen om man kör en målning då utav maltet. Så vi ska se här vad vi hamnar på. Vi hamnar på 1,052. Vilket innebär att vi har ju faktiskt lyckats få ut mer utav malten än vad vi skulle ha gjort. Vilket är jävligt positivt, för att då har vi lyckats. Och till och med bättre än lyckats. Vi har fått ut lite mer. Nu är ju frågan då ifall vi ska späda lite med lite vatten eller hur vi ska göra här. Jag vet faktiskt inte. Vi ska faktiskt göra så här. Vi brukar alltid göra det här fast det inte är gott. Så brukar vi provsmaka på vörten. Och den blir faktiskt lite... Jag tror det kommer se lovande ut. Den är redan nu ganska klar faktiskt. Luktar ju väldigt maltigt såklart, men det är ju vört. Men det går inte att säga så mycket om det. Men den smakar minst lika gott som vi brukar göra när vi brygger öl. Eller när jag brygger öl och smakar på vörten efteråt. Så att det här kommer nog bli skitbra. Så vad vi ska göra nu då, det är att jag ska skaka. Och jag ser det på kameran här nu, för jag har kameran nedanför. Man ser ju redan här nu hur efter bara typ 10 minuter att det börjar lägga sig på botten. Så att det här kommer bli en skitfin, klar, eller blank då får vi säga. För jag säger alltid fel. En jättefin blank öl tror jag. Och förhoppningsvis så går väl bottensatsen ner hit så småningom. Så att vi nästan kan få ut de här 20 literna som vi har. Men jag tänker så här att vi stannar där. Vi tillsätter inte något vatten. Vi får en lite mer alkoholstark och en lite mer smakrik öl istället. Och det är ju inte fel. Så jag ska nu ner på golvet och bara ruska hinken. Få in lite mer syre i detta. Och sen så ska vi tillsätta jästen som ett sista steg då. Så som avslut då så ska vi ju tillsätta jästen. För man är lite andfådd nu. Det är som vanligt med när man brygger hemma att det är bra träningspass. Får väl avsluta med en förhoppningsvis lyckad bryggdag. Med lite Flensburger pilsner igen. Så jästen då. Den heter Fermoyale AY4. Det är en aktiv torrjäst som passar brittiska och amerikanska ales. Och vi ska ha 2 stycken sådana här då. Och detta är ju en jäst som man tillsätter på genom att sprinkla över toppen då på vörten. Så det är väl inte så mycket annat att göra än att bara köra på det här. Det luktar fantastiskt gott. Och så kör vi nästa då. Sen det är ju så här lite... Det är olika ölsorter och sådär, men det står att den här ska jäsa ut på max
7 dagar. Jag tror förväntad jästtid är mellan 2 och 5 dagar. Så att det kommer gå snabbt det här. Jag tror att vi får se hur det börjar här. Kanske får vi ersätta jäsröret med en sån där blow-off tube istället. Så vi kör en slang härifrån ner i en flaska med desinficeringsmedel. Det får vi se hur vi gör. Och vi gör så här att vi bara låter jästen ligga på toppen där nu. Och sen så när skummet försvinner så kommer den automatiskt åka ner i vörten då. Och till slut då äntligen pricken över iet. Ett jäsrör med lite starchen i. Och där var vi då färdiga då. Fantastiskt kul. Och har bryggt en ny öl och även testat på Malt Magnus och se hur det här blir då. Jävligt smidigt. Får allting hem på posten. Bara sätta på kastrullen och hälla i färdigmätta ingredienser. Det kan inte bli mycket enklare än så. Och som sagt, länken till den här ölsatsen eller ölkittet ligger i beskrivningen. Ta en titt hos Malt Magnus om ni behöver några andra grejer. Det är ju inte bara så att de har malt utan de har ju även humle och jäst och andra bryggtillbehör såklart. Så ta en titt på Malt Magnus hemsida. Länken ligger här nere i beskrivningen också. Så ses vi i nästa avsnitt och så håller vi tummarna nu för att det ska ge sig fint det här. Så sköt om er, ha det gött, hej hej.